Folk brukar ju veta vad bloggar är. För att jag har funnits så länge och var så välkänt. Och, ja. Så jag brukar säga att jag bloggar fast jag filmar mig själv när jag gör det. Att jag pratar istället för att skriva. Då brukar folk fatta lite. Jag heter Clara Henry och jag är Nordens största kvinna på YouTube. Jag minns alltså när jag var inne på YouTube första gången och jag bara, wow, vad är det här? Vilket jag inte minns med typ någon annan sida. Men just YouTube var, det fanns något spel när jag gick i sexan eller sjuan, 2006-2007 någon gång. Som gick ut på att du ritade liksom streck på, du gjorde, kunde göra som en teckning och sen så tryckte du på enter och då kom det som en liten streckgubbe på, jag vet inte om han åkte skidor eller skateboard eller vad han åkte, och så typ åkte han på de här strecken du har ritat och då kunde du få honom att göra våldsamma grejer. Och så var det mina klasskompisar som gjorde det och så försökte jag testa och sen så var det någon som bara, men det finns jättekola videos när de har gjort så här riktiga konstverk och så åker han igenom. Och så gick de in på någon hemsida och så var det massa filmer. Jag bara, men var är ni någonstans? Är det någon sån här spelsida? Och sen så upptäckte jag att här finns fan söta katter också. Det ska jag kolla på när jag kommer hem. Mamma, får jag koppla upp mig? Ja, vad ska du göra? Jag ska kolla på söta katter. Så då kom jag in på YouTube första gången. Och sen så hittar man allt möjligt där. Och började använda det. Jag skapade ett konto 2008. Men då la jag inte upp så mycket, utan det var så här, några jag la upp. Jag var på en Green Day konsert och la upp typ jag filmat och sen så har jag en video där jag och min syster bara sitter och skrattar i 3 minuter. Det är det enda vi gör. Såna grejer la jag upp. Men sen så började jag videoblogga regelbundet december 2011. Varför då? För att jag la upp en video som hette Apotekarnes julmust. Jag pratade om den här julmusten och bara, vem är Arne? Det är inte apotekarens julmust, det är Arnes julmust. Vem fan är han? Och så blev den typ viral i Sverige. Och så började folk följa mig. Och så tänkte jag att, yes, jag är bra på någonting. Det ska jag fortsätta med. Det började ju med Arne. Och då gick jag alltså på typ ett dygn från 14 följare till 1000 följare. Och jag bara, what? Vad händer? Och så fick den jättemycket visningar och jag bara, herregud. Och så kände jag att jag fick lite hybris. Jag fick ganska mycket hybris. På samma gång som jag kände ganska stor press att nu måste jag lägga upp någonting. För annars kommer de sluta följa mig. Så jag gjorde det. Och så var det inte alls lika bra. Eller det var liksom ingen så här viral kraft överhuvudtaget. Utan var bara att jag pratade och bara, oj då, nu fick jag följare. Men sen så fortsatte jag göra typ en video i veckan eller varannan vecka. Och sen så har det varit några som verkligen har pikat och blivit stora i Sverige. Och många andra har inte gjort det alls, men att de som följer mig har ändå sett det. Och så har det sakta men säkert bara vuxit. Det är inte samma sak. Eller det, när man började med det så var man mycket väl medveten om att det inte var samma sak. Då bara, men det är bara internet. Och sen så börjar man inse att jag når ut till ganska många. Man bara, jag är fan, det är lite tv över det. Det är nya tv och sen så har man insett att ja, det är verkligen nya tv för det har ingenting med det att göra. Det är förutom att det är en rörlig bild. Men det är liksom, det är en helt annan kommunikation att tittarna kan direkt bara skriva vad de tyckte var bra och tyckte var dåligt. De kan tumma upp, tumma ner. De kan liksom, det blir som en dialog snarare än en monolog, tycker jag. Jag tror att många tror nog att det är väldigt lätt att göra en videoblogg. Att man riggar upp en kamera och så ställer man sig och pratar lite och sen så klipper man ner det och så lägger man ut det. Jag brukar prata i typ mellan en halvtimme till 40 minuter varje gång jag filmar. Eller först och främst skriver jag ut manus. Och det är väldigt ordagrant fastän många inte tror det. Vilket är skönt. Man bara, yes, jag är grym på skådespelare. Men sen så filmar jag så långt för att jag säger om meningarna så många gånger i olika tonfall och lägger till olika så här spontana utrop för att det tycker folk tydligen är kul. Och sen ska man sitta och klippa ner detta och så sitter man alltid så här, ska jag välja det eller det eller det? Så det tar ganska lång tid att göra en video. Så det tror jag att folk kanske inte riktigt ser om de inte är liksom väldigt insatta. Men sen så är det mycket typ så mycket press. Speciellt nu när man, nu har jag varit stor ett tag och inte liksom fått så mycket uppmärksamhet egentligen. Och sen så gjorde jag Melodifestivalen och sen efter det så bara, hej världen! Så är det jättemånga olika tidningar som vill göra grejer. Sverige är ju liksom, har ju flest
som kollar på YouTube. Eller flest följare om man jämför med liksom kanalmässigt andra länder. Och sen kommer Finland strax därpå. Så Finland är som Sverige var för typ 1-2 år sedan ungefär. Men det är ju inte i närheten av hur det är liksom England och USA. Vilket jag tror kan bero på att vi inte pratar ett universellt språk som liksom alla fattar. Men om man jämför, jag var i USA i somras och gjorde lite samarbete med amerikanska YouTubers. Och då, man känns ju så himla liten när man ska liksom kolla vad med Grace Helbig som har typ 2 miljoner följare. Och man själv bara, ja, 250 000. Så känner man sig så otroligt liten. Men samtidigt så, jag menar, om man ser till alla länder som YouTube finns i och hur många som pratar engelska som kan förstå vad hon säger. Och sen ser man till hur många länder som folk pratar svenska i. Och att jag inte började texta mina videos på engelska förrän just i somras när jag började göra de här samarbetena. Så hur många procent av Sveriges befolkning nu är ut till? Det är ändå så att 2%. Medan 2 miljoner av hela världens befolkning är inte så mycket. Det funkar som så att man blir partner med ett nätverk. Och de har koll på YouTube och de liksom samarbetar med typ Google Sverige. Som liksom äger YouTube då. Och typ hur... Jag kan ju inte sånt här för jag jobbar ju inte där, men det har någonting att göra med typ annonser och sen så får man ett visst CPM kallas det. Det är så här dollar per 1000 visningar. Och så kan den höjas eller sänkas beroende på hur aktiv du är, hur många tittare du har och hur många prenumeranter du har och så vidare. Och så är de som sköter allt det och sen så får du liksom antingen en lön i slutet på månaden eller att du fakturerar dem. Nu har jag haft så här ofantlig tur. Att jag, den här apotekarne-videon som jag la upp som liksom blev stor i Sverige, den är ju jättedålig. Jag har ju gått tillbaka och kollat på den, den suger. Den är så dåligt klippt, den liksom ingen bakgrundsmusik, dåligt ljus. Jag svinkoppar över halva ansiktet. Inte för att jag kunde hjälpa det, men ändå. Och att den blev stor hade väl bara att göra med att det fanns liksom inga videobloggare i Sverige på den tiden. Och att jag liksom gjorde det vid rätt tillfälle. Och sen fortsätter med det. Så det är ju mycket, mycket tur inblandat. Och sen har jag ju lärt mig allt eftersom. Det var inte så att jag lärde mig först och sen gjorde en riktigt bra video som blev stor. Så jag tror att det bästa med YouTube i Sverige tycker jag är att man får sådana möjligheter om man liksom lyckas bli bra på det. För jag hade ju ingen aning om att jag kunde vara bra på att göra så här kortfilmer. Det är inte ens kortfilmer. Videodagbok hemma hos mig. Att jag liksom har fått möjligheten att göra med Mello till exempel återigen. Att liksom den traditionella medien inser att hur många man når ut till och att man är liksom omtyckt. Jag pratar jättemycket om mens i mina videos för att ingen annan gör det och jag känner att nej, falla jag gör det. Och har märkt att det genererar väldigt mycket visningar och väldigt mycket kommentarer. Min mest kommenterade video är en video där jag pratade om min första mens och bara, men ni kan väl berätta mer än första mens. Och alla bara gjorde det. Och så fick jag jättemånga, alltså flera tusen kommentarer. Och det tror jag är ett bra ämne att prata om. För att det är lite... Ja men varför är det så himla äckligt och jobbigt? Det är liksom, jag ska inte trycka upp någon använd binda i ansiktet på det. Utan det är bara att jag vill kunna... inte behöva skämmas över det. Och jag vill inte att unga tjejer heller ska göra det.